Hej! Hej! Og vi er klar til dagens match mellem Sverige og Danmark. Yes! Og I har varmet op hele dagen. I er klar? Hvad sagde du? Ni er klare for matchen. Vi er klare for matchen. Jajamän, jajamän. Vi sitter här och har druckit lite sangria och lite god dryck här, så att vi är redo. Ni är en stor grupp. Ja, vi är 12 personer som är här tillsammans. Okay. Och åker ni till alla de här turneringar? Åker ni till VM? Är det något ni normalt? Nej, det är första gången vi åker allihopa tillsammans. Okej, okay. Det blir kul. Ja, jätteroligt. Ja. Hvad forventer du af dagens match? Nu skal jeg være snäll mot det danske folket, men jeg tror at Sverige vinner idag. Det skal jeg sige. Men 4-2 til Sverige. Ni får in några mål i alla fall, tänker jag. Det hoppas vi. Ja, jag förstår det, jag förstår det. Det hoppas vi. Men det virker till att ni har ett verkligt starkt håll i år. Sverige har ett Ja, vi har ett bra lag idag. Mm. Och i år. Det har vi, men vi har ju också några som inte dyker upp. Okej. Okay. Kommer ni gå långt? Final hoppas jag. Och hoppas att vi får stå där med guldet. Ja. Såklart. Känner du någon danske spelare från den svenska liga? Ja, men Jesper Jensen. Ja. Tänker jag med. Lauritsens. Men också Marcus och Oliver. Ja. Båda två. Mm. Ja. Jo, de har man koll på. Okej. Okay. Ja, men det blir spännande. Men lycka till idag. Tack så mycket. Eller måske mer efter idag. Tack så mycket. Hej. God kamp.